För 2030 är vårt väldigt tydliga mål att vi ska försörjas helt till 100% av förnyelsebar eller återvunnen energi. Jag heter Katrin Stjernfeldt Jamme. Jag är ordförande för kommunstyrelsen i Malmö i Sverige. Jag hade inte arbetat med förnybar energi om jag inte hade sett det som alldeles fundamentalt för den gröna omställningen. Vi använder mer och mer energi och vi behöver säkra att den är hållbar. För mig är det alldeles uppenbart att städerna har en alldeles särskild roll i hela den gröna omställningen. Så det är många företag som har vässat och utvecklat sina produkter och mycket har skett i ett partnerskap. Under de här 20 åren så har arbetet utvecklat något helt enormt. Västra Hamnen är ett stadsområde som vi startade omvandlingen av ett gammalt tungt industriområde för. Det är lite drygt 20 år sedan nu. Sedan dess så har vi utvecklat, byggt väldigt många nya arbetsplatser och väldigt många nya bostäder. Västra Hamnen så känner jag stolthet över hur stadsområdet har utvecklats. Dels att vi har lyckats använda grön teknik och vässa nya idéer. Det är påtagligt att stadsdelen sticker ut och har inneburit någonting nytt. Malmö hade ju inte lyckats vara ledande i arbetet med förnybar energi om vi inte hade förmått och lyckats kroka arm med ett stort antal aktörer, näringslivet och enskilda Malmöbor. Här finns en vilja att komma längre och göra mer. Jag är jätteglad att så många blickar mot Malmö för att söka inspiration och hämta kunskap om hur man kan utveckla klimatsmarta lösningar, hur man kan aktivt jobba med klimatomställningen.